Jag har kastat och gjort mig av med det mesta och har inte många ord kvar. Men jag överger dem inte. Lämnar inte bort dem till någon. Jag gör vad alla borde göra för sina barn. Jag håller mina ord tätt intill mitt bröst och kallar in dem när kvällarna blir långa, mörka och kalla. Och när de somnar sitter jag stilla och gör allt för att inte väcka dem igen. De ska få sova i fred. Inte i tusentals år, men i all oändlighet. Och det gör mig inte längre ont att säga att jag förstår dig som börjat känna dig mer och mer främmande i den här världen. Jag förstår människor som säger att de inte vill leva längre. Och ändå är vi alla borta, spårlöst försvunna. Jag har hört det här i hela mitt liv. Jag har hört det till leda. Och jag ställer inte upp. Ni kan inte räkna med mig. Jag har kastat och gjort mig av med det mesta. Jag behöll inte mycket. Jag behöll det som faller. Jag behöll en handfull snöflingor. När jag säger till, faller de igen. När jag säger till, krossar de berg. Tack allihopa!